Welcome to VAKURLEIKI.FO. I dag så får jeg at vise deg hvordan cashmere av mínum BOYLA, hvordan jeg bosset tenner og så framveis. Og jeg vil til å kunne få noen gode tips. Dette til de som har BOYLA, til de som får få BOYLA, til de som har haft BOYLA og lukker som strøs i det. Det kan være som trobult. Så jag så gör jag get ready with me video. Like det som sen du är från toy att man visste det kan passion till fast boost den där gustash med BOYLA någon. Vi har fast något intressant för det som har BOYLA till avoid att negativt som hitcha cirka 30% sambart Instagram har haft eller hava BOYLA. Så första spurningen sånn dina hur helt du BOYLA nu och du var 3 år gammal. Ja, sannolikt han jag har vita att det skulle få BOYLA så jag var helt lite kanske 12-13. Och så snär om tjocka bojen skövt. Alltså vänstra sida sträckare än högra sida. Alltså för att rätta på tänderna och munnen så måste ösni ha en operation. Jag har hållit över ortodontisk operation. Ja, så så på nu har jag BOYLA och så heldig att jag fick hållit över keramik med jag går ju att konsekta BOYLA. Alltså jag puntarna här och ljuser. Trashmere under och mycket. Lastation kvitt. Här jag tror glad för att jag kan göra video, jag kan undervisa och jag faktiskt tog sig skönt om det och det till som har BOYLA och har sult till tog sig skönt om det. Kanske bara början. Men det var lätt. Det är nog så läckert. Jag kan ta mynter och hvis det är lite avstånd så ser man släcka att jag har BOYLA. Hvis jag vet att det är så gitchy hur det snäck om det tror jag att nek ung har BOYLA. Så tid som har BOYLA vi kommer vara BOYLA buddies. Så jag hoppas att det kommer vi nek ung gå ravom till allt det vi har BOYLA och huskott och rå och allt det där under kommentar. Nu är det så att jag som så flyter tänderna sig självare och jag som så tar det långre tid. Och det är inte alltid att man kan göra snäck vita. Och det är så att jag har hört att undermunnen flyter sig sötne än övermunnen. Så det är ganska ösning till hur snäck du gör undermunnen och övermunnen och så framvägs. Vi ser jag har skövt jag snär så måste kommentera det under och se kvart sannolikt. Det är väldigt viktigt att jag kan se väl av tonnum tog att det ger att tänderna flyttar sig. Så att tänderna inte har det gott i munnen och hvis det är ett bustar så gör det att det flyttar sig sötne. Så en sunnar gomme, sunnar tenn, som tappkött, det ger att tänderna flyttar sig själva. Och det visar ju att nu träckte några tennaren för att få orda BOYLA. Det händer sujan som tann vänstra sujan. Flyttar sig lysen sötne och till och med det tog att jag kanske vill träcka. Tann sujan lysen där vojkare än hin. Så jag tror att det är gosnikt har avskrivit kan annan. Så till som har BOYLA bosta tänder väl, tärstöken väl av tonnum. Lustigt tandlagt med tjadikon. Och det kan också vara ett gott hos att spela till att tandlagna eller tandröktare. Vad kan ni göra för att anse bättre tonnum kommer att få att här ha det bättre. Så att här har det gott så för att det snart flytta sig själv. Det är ordentligt gott att man kan gänga till tandröktare om man är BOYLA. Och kanske sen oftare. Det kan vara väldigt tropligt att bosta. Särskilt hvis man häver tenn som har hot till att bränna. Alltid ofta mina hava. Kjolt om jag röjde att täcka mig väl av dem. Så det är väldigt viktigt. Det som händer när man har BOYLA är att du flyter tänder till sig allt synder av det som rullat om. Vad som det är tann. Jag synder att tandkött någon och böjnen när som tänder skita. Det flyter allt synder så det var brått ner och sen var det byggt upp att hinnorna här som tonnum flott sig fra. Och det tog ju alltid där kommer fösa sin laser och andra fästas hjärtor. Och det är något om att det flyter sig bara cirka 1 millimeter om mannen och tog kunde det inte stramma tänder mer än ett avgust. Alltså att här bröden en väg ner och bytjan upp åter. Bröden en väg ner jag upp att du fick kvar för att stramma BOYLA och lyssna till. Så det kan gott vara en poängfullt att det är väldigt emest för folk och så folk följer det. Då kan det gott ha ilt och det inte och det tandägen och så släkt inte och så kanske en vecka att det följer som nu händer också mer i munnen. Det är det är ju trushat den att ta. Men hvis du vet att du får ilt i Hetta och hade ringt så vill jag anfalla dig bara att ta pandil. Det är ingen grund att bruka dagen eller till sonne och ha det ringt där man kan teckna
pandil för det och till vidare ju isne att kat hendir att det är ju så det är en process i munnen här att den flyttar sig det är ju slöj att man får spänningar och att man får helt det allt men jag hade ju isne att stöka pandil alla då men tar det nej just kanske det är en 18 år eller att det är inte det är just att vi tänder och det är okej ha fru och inte pressa sig själva allt för nej så den flyttar sig för helt att så där känns en pandil eller en halva allt det ju kvart jag törva så är att jag orkar för skola och chef för arbets och bara göra det som ska göra det dagen. Och så fick jag en vox. Vox är genialt och det är till tojer att det följer att det får ju mera monsar och så när tojer så är det som det ligger mycket alltså munnen helt det gott och så är det tojer följer att det ska inte till så monsar alla stannar och det är så jävla på något sätt som man ska snacka nej eller göra video eller ska undervisa så det är vox genialt och det är att när jag finns BOYLA så för vi är det för praktik och skulle undervisa så det som jag gör det var att jag kort var vox alla sån hava när som jag följde att jag har mot sig så är det inte skulle få ilta tog och vi det ska ta check så gott att undervisa och jag följde inte snacka till monsarna tog att voxa täcka så väl hjälp när som annars kom ui och det är supernett det är så nätt att täcka av oss nu så det kommer man bara så det är ordentligt dåligt. Och Hetta har också det i taskarna chamar så jag har alltid vi hvis ni får en monsar eller okejligt och inte kan få hem så har jag alltid så vill mer och är sånt där färdest. Så bara jag var där framför mig så har vi ordentligt ting som brukar ta vi en som en BOYLA. Det är inte så att vi har med i på här. Jag får tankskrem och så har vi en tambo som är syns härare. Han har brukt till att bosta innanför och oman och jaxlon. Kanske om det syns runt om och vast uppe. Jag bosta inte BOYLA så långt vis ner till den tambo som är så kvast. Sen har vi en tambo som är lite lättare. Hetta är något som en baby tambo som är så lätt. Det är brukt till att föra ut till tänder. Och så där. Så brukar jag säga till munskåle Colgate. Och jag vet inte om det här är det bästa munskåle, men det är det som jag brukar. Det ständer att det är protection FFA fights bacteria, men jag vet inte ordentligt om min munnar har reagerat så gott på det här. Hvis tid har som tröbbelar visst här, eller det här var ett munskål som är bättre som TV emellan, så om det skriver att vi under kommentar till att har vi ordentligt bruk för det. Men inte är Hetta det som jag brukar. Och som är så glad för det. With endless think out som är brukar flöjt från dagen faktiskt på morgonen att när kvar äta en kvällte allt och det är så nätt och det gör luva vi BOYLA så näck närmare och det gör luva vi BOYLA så näck närmare. Ja, kan man ta vera att en av ting som gör luva vi BOYLA så näck lättare chammer. Ta för att det vita nästa vända videoserien om BOYLA rökplöj nämligen sindernek långt in i hejvanta så tror jag vi valt att göra något uttrykar parstar så att det är en rua. Så hur vi nästa projekt ta för att det vita att det är som gör luva chammer så näck lättare. Minns oss till hittet undan farna fördagsvideo. Tiger ett get ready with me video här grading fragosit. Därför fram Tiger med klaran till video. Minns oss till att smäcka till subscribe och like knappen. Och följ jag atom sociala medier. Vi ska också minna att vi tar ett podcast och hemma i Ökara och Soundcloud och podcasten kommer också ut på YouTube och då är det prata podcast här i Sverige till SPURNINGAR som till sänder in. Första fruktdag och för månader vi dessutom börja ha ett giveaway som minns till att låta och i tweet. Vi ses efter nästa fruktdagsvideo.